precis, han gjorde det. Nej, fyra fick du. Fan! Vi är på gång! Ett ord till och jag smaskar pussy. Vad fan stat, Rick bara? Kul. Vad ska vi på? Nej, nej, tar du långa då? Kalle, ge inte Kalle, ge inte Kalle. Now all I can see is chaos and confusion and panic. Preliminary tests indicate that our future. That's right. I shall do my best. Attempt to stimulate your consciousness. Tell me how in the world you get all those things done. Difficult, but not impossible. Nappakoll. Linus är där. Jag gick runt där, det kom så. Jag är ute och pika. Okej, jag blev skjuten genom den här. Han plantar för korta. Wallbangalådan, wallbangalådan. Plantar för korta. Wallbangalådjäveln! Han är för sajt. Han kommer i höger, han gör... Han gör... VA?! Jag jump shotan! Nej, han gjorde det. Det är helt sjukt. Han gör det, han gör det och han gör det igen. Det är bara du som gör sådana efterblivna jävla saker. Det är helt sjukt. Alltså vad fan var det där? Vad fan gör det där liksom? Kista var avsagt. In i hörnet. Jag B-sagt menar jag. Längst in där ja. Det är ingen tid längre. Ingen tid. Surprise motherfucker. Vad i helvete? Vilken jävla flickshot! Helvete smuttle! Alltså hur fan var det för det? Jag är bäst på oss. Ni har dem. Ni ser dem. Gott där, spänger vi. Åh! Såg du det där? You are now about to witness the strength of street knowledge. Vad fan är jag kos alltså? Aj, vadå? Är jag död eller skjuter för fan? 10 sek bomb! Green fire! Bomb! Boys. Det där är för tjänade fan! Det där är för tjänade fan!